rådgivning. På längden. Det tog alltså drygt 3 år från idé till verklighet innan det här numret blev möjligt att kunna genomföra. Det väger över 8 ton. Så det här ska ni få se från Corner Jupiter's Casino i Australien. Här har ni The Blade Runner. Vi tar med ett litet träningspass här, en dagliga eftermiddagsrunda här med Albert. Vi har alltid en liten tävling, Albert. Gissa var bollen finns. Golfbollen, eftersom vi är